Ska du inte spela lite kubb då? Nej, Axel. Vi ska inte spela någonting. Jag vill inte spela någonting med dig. För varje gång vi spelar någonting, då hittar du bara på massa konstiga nya regler. Nej, men det gör jag väl inte. Det är precis vad du gör. Och jag vill inte spela med dig när du gör så. Så att jag vet precis hur det blir. Vi spelar en gång bara. En gång. Snälla. Det blir kul. En gång. Vi kan spela en gång. Och är det några jävla konstigheter överhuvudtaget, då lägger vi av. Okej? Okay? Vanliga regler. Ja, ja. Ja. Har du kubbet i garaget? Ska jag hämta kubbet i garaget? Nej. Jag har kubbet här. Vad fan är det där? Det är ett nytt kubb. 1941. Tar du kastpinnarna här så sätter jag upp allt annat. Fan är det här? Vill du vara ryssarna eller tyskarna? Tyskarna, okej, bra, då börjar du. Va? Ska vi inte kasta och se vem som kommer närmast kungen? Nej, tyskarna börjar. Varför då? Därför att tyskarna började, kör nu. Det är omöjligt att kasta med de här pinnarna. Granaterna. Va? Granaterna heter det. Men då är det min tur och då gör jag så att då byter jag ut alla mina gubbar här mot en AK-630. Du byter ut den mot vad? Mot en AK-630. Axel, det är precis det här jag pratar om. Varför? Du har dina hittepåregler. Du kommer ju ta den där och så skjuter du ner alla mina gubbar. Nej, alltså, jag får inte använda det där för att skjuta ner dina gubbar. Nej, jag lovar. Så då är det din tur nu, så det enda du behöver göra för att vinna nu, det är att kasta ner kungen. Ja. Kasta ner kungen ska kunna lösa. Du får kasta lite, försök igen, kasta lite fortare så ska du se att det går. Varför kan vi inte bara spela vanligt jävla kubb?